och meddelade glada människor denna onsdag. Mulet och tråkigt ute. Det har regnat och redan med det femte. Och det är inte bara ute, det är tråkigt. Det är inne också faktiskt. Och vad är det som är så tråkigt inne då? Jo, jag vet inte hur man ska säga det här eller uttala det här. Eller... Så här är det att jag satt och lyssnade på han som drevar mot Christer. Hans namn börjar på S. Han och hans kompisar, de sitter och drevar och håller på både mot mig och alla andra. Jag har på skit på mig och ja, hela jävla högen som då är med, håller med Christer och tycker Christer är en bra kille och jag tycker han är jättebra tills motsatsen bevisar allting jag har sagt det förut. Jag tänker inte hjälpa det igen. Men han har fått för sig att Christer är en pedofil och jag är en äckelgubbe och allt vad det är. Och det kanske jag är i hans ögon och jag vet inte vad det är som har gjort att jag skulle vara det, för jag är varken pedofil, nekrofil eller någonting sånt överhuvudtaget. Jag avskyr allt sånt här. Så att jag förstår inte varför han har blivit så avig mot mig, men det på den här jävla varan man känner för det. Det är helt okej, jag tar det. Jag vet att jag inte har gjort honom någonting överhuvudtaget. Och inte de andra heller. Men det konstiga är, vad jag vill säga, det är konstigt egentligen. Jag har ju ganska många följare på min kanal. Och jag får ju väldigt mycket svar på mina videos. Oftast får jag väldigt mycket svar. Och de flesta är ju 99,99% väldigt trevliga. Men så finns det ju några som han kallar för troll. Det håller jag med om, det gör det. Det finns ju hos mig också. Men de kommer jag blockera i fortsättningen så fort de är dumma eller någonting. Men vad som slår mig när jag sitter och tittar på honom en stund nu då, alldeles nyss. Idag den, vad fan är det för datum idag? Den 8:e och klockan är 13:30. Då satt jag och tittade en stund på honom och hans kanal då. Och han håller på och, alltså håller på och spyr sin galla hela tiden. Då kommer det in folk. Ja, på kommentarsfältet som jag inte hade förväntat mig faktiskt skulle göra, som även finns på min kanal då, som är inne och kommenterar på min kanal, och de är varmt välkomna till min kanal, självklart är de det. Men att man kan stå bakom en sån människa som han som håller på som han gör, och dessa människor är på min kanal, jag blev lite besviken måste jag säga. Jag trodde inte det, men det ser man, det finns dubbelmoral då. Man säger en sak på ena kanalen, så säger man en sak på en annan kanal då. Och så växlar man det då. Man har naturligtvis själv rätt att tycka och tänka vad man vill och yttra sig. Man tycker saker är fel. Men i det här fallet tycker jag, de här jag såg och kände igen i alla fall på kommentarsfältet, det tycker jag, det kallar jag för kappvändare. För det är inte någonting som jag gillar att folk är, de på, som jag sa, de får gärna tycka om han och hans brev och allt det där. Men de säger en sak på min kanal och så vidare, sen när jag går de över dit och så håller de på och tungan går så det bara ryker om det. Jag förstår inte riktigt det måste jag säga. Ni som känner er träffade, ni får ursäkta mig, men jag tycker det är märkligt. Det på ni naturligtvis var det. Jag blir mätt om det. Jag är ingen polis eller egenmäktigt så som man kan bestämma. Jag bara säger vad jag tycker, att jag tycker det är märkligt att man kan vända så och tycka på olika kanaler så. Den ena kanalen så, och så har man kommentarer om det och sen så går man dit för den här själv till den kanalen och tycker ja. Alltså fy fan vilken jävla dubbelmoral det är på det här jävla YouTube egentligen. Man slutar aldrig förvåna sig. Jag måste säga att jag häpnade faktiskt när jag såg detta den stunden jag satt där. Så får jag säga att jag häpnade faktiskt. Så att i fortsättningen så kommer jag att ta det som skrivs på min sida, mina kommentarer på mina videor. Det kommer jag att ta med en stor jävla näve med salt. Inte en nypa salt utan en näve salt. Och tro på, sortera och tro på vad jag vill.
För det går ju bra att säga en sak och mena en sak, det kan jag också göra, men jag väljer att inte göra det. Det jag säger, det menar jag. Annars kan det inte vara tyst. Men det är inte bara världen i övrigt som är falsk då. Det finns så mycket falskhet överallt, och det ser man ju tydligt här nu då. Hur mycket falskhet det finns, och dubbelmoral. Ja, det är fan sjukt alltså. Jag var tvungen att tala om detta bara sen på mig. Varje människa får titta på vilken kanal jag vill och kommentera hur mycket jag vill och så vidare. Jag förbjuder ingen människa, och jag kan inte förbjuda det, jag vill inte det heller. Men jag vill bara tala om vad jag tycker om det här, hur folks beteende då. Det är det jag vill ha fram. Man blir ju mer och mer häpen ju mer det här håller på, det här drevet. Men jag ska avslutningsvis säga till er alla, och sen får ni tycka vad ni vill om mig. Jag står bakom Christer Bigander. Jag tror inte att han har gjort det här som han beskylls för. Skulle det visa sig, som jag sagt tidigare, skulle det visa sig att Christer är skyldig till detta, ja, då är jag den första och beklagar att jag har stöttat och tyckt att han har rätt. Men ni som, och jag har sagt detta också förut, att ni som håller på och påstår att han har gjort det här, då ska jag uppmana er att gå till polisen och anmäla Christer. Anmäla för det ni sitter och pratar om att han har gjort. Så får en domstol avgöra detta istället för här inne på YouTube, och det här är ingen jävla domstol för allmänheten. Det är ingen domstol. Här ska vi ha trevligt och roligt. Så snälla, anmäl Christer istället, så får en domstol avgöra vad som är rätt och fel. Så kanske vi kan få slut på detta en gång för alla. Jag bara ber er, snälla, gör det. Så får vi se vad det slutar någonstans. Men fram till dess, då håller jag på Christer och stöttar Christer. Jag kommer aldrig andra ändra mig tills motsatsen bevisar, bara så ni vet det. Och märk väl, jag är ingen pedofil, jag är ingenting sådant överhuvudtaget. Jag avskyr sånt lika mycket som alla andra normala människor. Gott folk, ha en bra dag. Vi ses och hörs. Tjingeling.